Ja, då är det redan ett flertal som har kopplat upp sig här till BLFs lunchwebinar. Trevligt att se många redan. Vi har ju några minuter kvar till start här, men välkomna ska det vara ni som redan har loggat in. Per Brolin heter jag, facklig sekreterare i BLF och är med och arrangerar de här lunchföreläsningarna som då sker första tisdagen i varje månad klockan 12.15. Och idag ska vi få höra en spännande föreläsning angående helgenomsekvensering och utredning av intellektuell funktionsnedsättning. Har vi Anna som ska föreläsa med här så får du gärna sätta på din mic och presentera dig lite kort medan vi väntar på att klockan ska bli slagen. Ser vi. Jag ser inte Anna ännu, men hon kanske är på gång in. Jag är här. Så bra. Välkommen. Tack så mycket. Kul att vara här. Roligt att, vad heter det, få prata i det här forumet. Även om det är liksom lite speciellt tycker jag att prata för folk som man inte riktigt kan se framför sig. Och det här är ju ett ämne som vissa är säkert jätteinsatta i, men andra kanske tycker att det är lite svårare. Men det ska säkert gå bra. Det tror jag säkert att det kommer att göra. Och till er som redan är här nu då, så kan jag säga det att om ni har frågor eller kommentarer som ni vill ställa, så skriv gärna i chatten så håller jag koll på den och försöker ha en liten talarlista i tur och ordning. Så öppnar vi upp för frågor när du har pratat klart där, tänker jag, Anna. Precis. Och är det så att man vill komma på något senare eller vill kontakta mig separat, så går ju det jättebra att mejla också eller höra av sig till mig. Sen vill jag också påminna om att när ni inte pratar, ha era mikrofoner på mute gärna. Det kan vara så att jag kommer att stänga av er om jag hör att det är lite bakgrundsljud som hörs. Så ta inte illa upp om jag mutar er. Ja. Det är ju 4 minuter kvar här, så att vi inväntar och ser om det är några fler som vill ansluta. Det brukar alltid komma några i sista minuten här, så att vi ger det lite tid. Under tiden, Anna, om du vill göra det, så kan du ju dela din skärm och lägga upp så att vi kan se din presentation, så att vi har det klart. Du bör ha i listen längst ner en share screen där som du kan använda. Ja, och jag tror jag försökte för en liten stund sedan, och då ska vi se här. Nu tror jag det ser rätt ut för er, eller hur? Nu ser det utmärkt ut på min skärm i alla fall. Perfekt. Bra, men då är vi på banan här, så låter vi det bara gå några minuter till. Under tiden kan jag bara tipsa också om att om ni har förslag eller tankar kring hur vi ska fortsätta att driva vidare och utveckla den här lunchwebinarserien, så hör gärna av er till mig på mejladress secker@barnlakarföreningen.se. Höstens program börjar fyllas upp, men det finns någon eller ett par tisdagar kvar att ta av under hösten. Jag kommer att återkomma med information på BLFs hemsida och mejlledes här under sommaren. Och vi gör ett litet uppehåll i juli och augusti, men är tillbaka sen då första tisdagen i september, 7-9, med ett nytt program. Det är som sagt inte helt spikat ännu, men det kommer information på hemsidan under sommaren. Gör om det. Nej, det här är en har ni satt ihop de här lunchseminarierna på grund av covid, eller är det? Man kan säga så här att idén föddes på grund av att vi under förra året då hade ett antal mer eller mindre improviserade webbinar på tema covid som blev väldigt uppskattade och som samlade många åhörare. Och då väcktes tanken att det finns ju inget som säger att man inte kan prata om andra saker än covid i samma format. Och
därmed så har vi startat den här föreläsningsserien. Och tanken är väl lite att det ska vara någonting man kan samlas omkring även i tider där man inte kan ses fysiskt. Men vi tänker oss nog att det här kommer att fortsätta även efter pandemin om det faller väl ut. Och hittills har vi fått positiv feedback, så vi hoppas att vi kan fortsätta. Och vi vill tacka förstås alla delföreningar som har varit med och hjälpa till och bidra till att få ihop ett program. Så det är vi tacksamma för från BLFs sida. Nej, men, och jag kan tänka mig att det gör ju att det är lättare också att delta från olika delar av landet än om man ordnar fysiska möten. Så det kan ju finnas en poäng med att ha den här typen av digitala möten även i framtiden. Absolut. Och det ena utesluter ju förstås inte det andra. Vi hoppas ju och tror att vi ska kunna ses fysiskt igen inom en inte allt för avlägsen framtid. Men i och med att vi är spridda över landet så är det ju bra att ha möjlighet att kunna ha sådana här forum också. Då tror jag att klockan har slagit kvart över här, så då tycker jag att vi kör igång, och det är ju inget som hindrar att man kan droppa in under resans gång. Jag ska säga det också innan vi börjar att vi spelar in det här webbinariet, och det kommer att läggas upp då så småningom via SLS YouTube-kanal. Det kommer nog ta några dagar eller någon vecka innan det finns tillgängligt, men det kommer information på BLFs hemsida och en länk från hemsidan också. Så man kan titta på detta i efterhand om man vill. Och så att ni vet om det, ni som lyssnar, att det spelas in. Men då kör vi igång. Då ber jag än en gång att få hälsa Anna Lindstrand välkommen här, som ska prata för oss idag. Och du får presentera dig själv och vad du ska prata om idag. Välkommen, och välkomna alla som lyssnar. Tack så jättemycket, Per. Jätteroligt att inbjuden hit. Ja, Anna Lindstrand heter jag. Jag jobbar på Karolinska sjukhuset, Karolinska institutet. Med mycket som klinisk genetiker, men mycket fokus har för mig varit de senaste åren på just den nya gensekvenseringstekniken och förbättra diagnostiken för personer med sällsynta diagnoser och framför allt individer med intellektuell funktionsnedsättning. Alla bilder i den här presentationen är tagna av Ricky Dott som arbetar för företaget Positive Exposure, och han var på besök i Stockholm för några år sedan och fotograferade både personal och patienter i det sammanhanget, och de har gett sina tillstånd för att man visar bilderna. Ja, jag tänkte bara börja med att säga några ord om sällsynta diagnoser. Definitionen inom EU är diagnoser som är mindre än en på 2000. Det innebär, eftersom det finns så många olika sällsynta diagnoser, att det är över 30 miljoner människor i EU som lever med en sällsynt diagnos. Och även om alla då cirka 7000 sällsynta diagnoser har sina specifika karaktäristika och sina unika medicinska behov, så har de också stor gemensam problematik som beror just på att ha en sällsynt diagnos. Många har problem med att få tillgång till korrekt vård och korrekt diagnostik. Det finns ofta bristande information om sjukdomen. Patienterna blir inte remitterade till expertisen och de får inte individbaserad vård ens när den är tillgänglig. Och de som har de allra största problemen, då är de odiagnostiserade. Över 1000 av de här sällsynta diagnoserna kan leda till intellektuell funktionsnedsättning, antingen isolerat eller som del av en mer komplex klinisk bild. Och det innebär att på genetisk nivå så är intellektuell funktionsnedsättning många olika sällsynta diagnoser. Enligt begreppet intellektuell funktionsnedsättning myntades då 2013 i DSM-5, och i ICD-10 kallas det fortfarande då för psykisk utvecklingsstörning. Och jag tror många av er som lyssnar är bättre på det här än mig, för det är ju, den här diagnosen ställer ju inte vi på genetiken. Men ett IQ under 70 samt brister i adaptiv förmåga. Och man delar då in det i Sverige i fyra olika grupper: lindrig, måttlig, grav och svår. Och i amerikanska studier delas det ofta in i två undergrupper. Mild, som är då ner till ungefär IQ 50,
och Severe som är under IQ 50. Många olika saker kan ju orsaka intellektuell funktionsnedsättning. Man kan tänka sig problem under graviditeten, problem i samband med förlossningen eller sjukdomar såklart efter förlossningen. Men genetiska faktorer är viktiga. Om man tittar på gruppen med grav och svår intellektuell funktionsnedsättning så uppskattar man att ungefär 80% beror på genetiska faktorer. Alltså monogena orsaker och kromosomavvikelser. I den gruppen med lindrig till måttlig funktionsnedsättning är det lite mer komplext och vi hittar mindre när vi gör genetiska analyser där. Men om det är lindrig intellektuell funktionsnedsättning tillsammans med missbildningar, då hittar vi lika mycket som vid svår IF. Och även då när jag säger mindre, då är det kanske, alltså det är lägre än 80%. Jag har inte riktigt någon siffra på om den är 40 eller 60. Vi hittar mycket även i den gruppen. Det är ett stort överlapp. Till vänster kan ni se här lite grann en bild som illustrerar att det finns ett kliniskt överlapp både med då autismspektrumsjukdomarna, med IF, med språkstörning, ADHD, andra typer av neuropsykiatriska tillstånd. Och det här överlappet, det som ni ser till höger, det speglas även på den genetiska sidan. Så att det här är en artikel som utgick från patienter med tidigt debuterande schizofreni, men det är många gener orsakar både intellektuell funktionsnedsättning och autism. Både IF och ADHD. Och generna här i mitten är ju kopplade då till både autism, IF, ADHD och schizofreni. Så det finns ett stort genetiskt överlapp. Tittar man på genetiska orsaker till IF, det här är en sammanställning som Malin Kvarnung gjorde i samband med hennes disputation 2015. Men den stämmer fortfarande till stor del. Då kan man säga att det finns kromosomala orsaker, ungefär 11%, de har vi känt till länge. Kopietalsvarianter, alltså copy number variants eller CNVs, det är alltså mindre kromosomavvikelser som syns med RIE men inte med kromosomanalys. Eller oftast inte med kromosomanalys. Och sen har vi då den monogena tårtbiten som kan vara dominant, exbunden och recessiv. Och det är då över 1000 olika diagnoser. Och det är möjligt att den här är lite större. Jag tror sedan 2015 har nog den här okända kakan kanske gått ner till 20-25% och den monogena har vuxit på sig. Den vanligaste genetiska orsaken till IF är Down syndrom. Och ungefär 95% av Down syndrom är ju då en fristående extra kromosom 21. Men det finns en undergrupp som är translokationsdown där vi har en Robertsons translokation med en av de andra akrocentriska kromosomerna, här är det 14, som ger att det är som leder till trisomi 21. Och den här formen kan ju vara ärftlig. Och det är därför vi på klinisk genetik fortfarande gör kromosomanalys efter att vi då har kanske hittat trisomi 21 med en annan metod. För att fastställa att det verkligen är en fristående trisomi 21 och inte en ärftlig form. Och med den nya gensekvenseringstekniken, de korta läsningarna, så finns det inte en chans att kunna hitta det här. Men det finns nya metoder på gång där man ger längre läsningar. Där man kanske har förhoppningen om att man så småningom ska kunna sekvensera då hela vägen igenom en centromär. Och även hitta den här typen av avvikelser. Men där är vi inte idag. Den vanligaste formen av nedärvd intellektuell funktionsnedsättning är fragilt X. Och det har ju då en väldigt speciell typ av genetisk mutation, en så kallad trinukleotid expansion, där vi har ett CGG-repeat som sitter inne i FMR1-genen. Vanliga friska personer har mellan 6 och 54 kopior av det här CGG-repeatet. Men hos vissa individer så växer det på sig och de får då en premutation som kan vara mellan 54 och 200 kopior stor. Och det här är då anlagsbärare av sådana här premutationer.
är ganska vanligt. En på 130-250 hos kvinnor och en på 250-800 hos män. Och de riskerar då, framförallt kvinnorna, att det här repeatet växer på sig i meiosen och blir över 200 repeats stort. Då stängs genen av. Och det innebär att pojkarna som bara har en X-kromosom för att genen sitter på X, de får svår mental retardation, många får autism, många får epilepsi och ett väldigt specifikt utseende. Flickorna som har två X-kromosomer har ofta en mildare bild, men man ska komma ihåg att en tredjedel av flickorna är lika svårt drabbade som pojkarna och en tredjedel är helt friska, vilket ställer speciella krav på den genetiska vägledningen. Traditionellt när vi liksom gjort rekommendationer kring genetisk utredning vid IF så handlar det lite grann om att vi vill inte missa då fragilt X, det är ändå den vanligaste nedärvda formen, och vi vill inte missa kromosomavvikelserna. Och därför har lite grann rekommendationerna nu i många år varit att vi har gjort en kromosomarray och vi har gjort fragilt X och vi har gjort enstaka gener utifrån den kliniska bilden där man misstänker en specifik monogen sjukdom. Men med de här nya spelarna på banan, exom och genom och genpaneler, så är inte det tillräckligt längre. Här till vänster kan ni se då ett diagram över antalet publikationer i PubMed från 2013 till 2019 som dyker upp om man söker på ID, alltså intellectual disability, mental retardation, next generation sequencing och exome sequencing. Och då kan ni se här att runt 2016 hade vi en topp där det nästan var en publikation om dagen. Sen hade det sjunkit något, men 2019 var det fortfarande en bit över 200 publikationer. Och det, nästan alla de här artiklarna handlar om nya sjukdomsgener och nya sjukdomsalstrande mekanismer. Ett stort sekvenseringsprojekt som ni flesta tror jag har hört talas om är Genomics England, där man i England bestämde sig för nästan 10 år sedan att man skulle sekvensera 100 000 engelsmän. Och där har man tagit fram en webbresurs som heter Panel App. Ni har länken här, panelapp.genomicsengland.co.uk. Och där har man då genlistor som är kopplade till olika sjukdomar och olika symptombilder. Och söker man där på intellectual disability, då finns det 2553 entities, alltså 2553 gener inlagda, varav 1139 är gröna. Och det betyder att de generna har en hög evidens för att vara sjukdomsorsakande vid IF. Så det är väldigt, väldigt mycket gener som kan orsaka IF och nya gener beskrivs hela tiden. Ja, nu har vi pratat lite grann om det här med ny genteknik och jag tänkte att jag lite kortfattat bara skulle gå igenom hur vi gör och vilka olika alternativ som finns. Så först och främst om vi tittar högst upp här, om man har en patient med IF eller med en misstänkt sällsynt diagnos av annat slag, då kan man välja att antingen sekvensera bara patienten eller så kan man sekvensera en trio, det vill säga patienten tillsammans med föräldrarna. Hos oss här på Karolinska, då gör vi ungefär 84% av våra analyser är bara patienten och 16% är trios. Och trios kan vara lämpligt som kanske ett andra steg om man först har gjort bara patienten eller om det är en konsanguin släkt så kan det underlätta eller om det är en komplex problematik så kanske vi går direkt på trio. Men den har speciella problem som gör att vi här har valt att ta in samtycke innan vi gör trioanalys och vi träffar de familjerna. De flesta familjer träffar vi hos oss på klinisk genetik, men i vissa fall så har läkare som vi samarbetar mycket med ger den här TIA-informationen då själva. Vad gäller individer som är från befolkningar som är dåligt representerade i normaldatabaserna, det kan vara personer från Afrika, Asien, Sydamerika, kan det vara så att vi får så mycket varianter kvar efter att när vi gör våra analyser att de inte går att tolka och då kan det bli att vi rekommenderar
trio även i de fallen. Sen i ett andra steg så kan man då göra sån här ny genteknikanalyser, kan man säga, på principiellt tre olika nivåer. Man kan göra en genpanel där man helt enkelt bara analyserar de gener som är med i panelen. Så det kan vara 10 gener, det kan vara flera hundra gener som man designar i ett experiment för att testa. Och då är ju det bara kända sjukdomsgener som är kopplade till den diagnosen, i det här fallet IF, som man är intresserad av. Sen kan man göra exon. Och det är alltså alla de kodande delarna av arvsmassan, ungefär 1% av arvsmassan. Och där kan man lägga på ett filter, så man tittar bara på de kända sjukdomsgenerna, för de ingår ju i exomet eftersom alla gener ingår. Men man kan också, om man inte hittar något i de kända sjukdomsgenerna, öppna filtret och leta efter nya sjukdomsorsakande gener. Man riskerar också att hitta bifynd, att hitta fynd i gener som inte orsakar intellektuell funktionsnedsättning, men som ändå är kopplade till en ärftlig sjukdom. Och ett klassiskt exempel, det är ju att vi hittar en variant i en bröstcancergen som då inte alls har med intellektuell funktionsnedsättning att göra, men ändå kan vara viktig för familjen att känna till. Och det är därför när vi öppnar upp och tittar på alla gener som vi vill informera om analysen innan, så att familjen är medveten om att man kan hitta den här typen av bifynd. Den sista då nivån, det är att man gör helgenom, alltså 100% av arvsmassan, generna, exonen, bitarna mellan gener. Och sen kan man lägga på ett kliniskt filter och bara titta på kända sjukdomsgener, men man kan också upptäcka nya gener. Man kan hitta bifynd, man kan titta på icke-kodande varianter, man kan titta på strukturella varianter, alltså kromosomavvikelser, deletioner, duplikationer. Och även flera andra typer av genetiska varianter, bland annat expansioner som orsakar då fragilt X. Genom att analysera individer med sällsynta sjukdomar på det här viset så har vi, så att säga, lärt oss lite mer om hur gener och arvsmassan fungerar och orsakar sjukdom. Här kan vi se ett cirkeldiagram över de 6000 generna i OMIM som är kopplade till sjukdom. Och av dem är 69%, den stora tårtbiten här, då är det en gen, en sjukdom. De är alltså kopplade, mutationer i den genen leder bara till en medicinsk diagnos. Men nästan 19% här i turkost har vi en gen, kan ge två olika sjukdomar. Alltså olika mutationer i genen kan ge helt kliniska olika tillstånd. Och 6,6% så är en gen kopplad till tre olika diagnoser, och hos 5,8 ännu mer än tre. Utöver det så har vi lärt oss att gener kan samverka och leda till sjukdom, alltså digenisk nedärvning. Och en individ kan i vissa fall ha två molekylära diagnoser, det vill säga två sjukdomar där man kanske har IF på grund av en genetisk förändring. Och sen har man en hjärtmissbildning på grund av en annan genetisk förändring. När man gör då massiv parallellsekvensering eller ny gensekvenseringsanalyser, så gör man analysen lite annorlunda jämfört med traditionell gensekvensering. Och jag tänkte bara lite snabbt gå igenom de olika stegen som på något sätt påverkar det slutliga resultatet. Först och främst här uppe till vänster så behöver ju sekvensdata genereras. Och i vårt fall, om vi pratar om helgenomsekvensering, så görs det på de stora sekvensmaskinerna som finns tillgängliga på Science for Life Laboratory, några hundra meter från det labbet där jag jobbar. Och från de maskinerna så får man då ut massa korta läsningar som är ungefär 130 baspar långa. Och de mappas sen mot referensgenomet. Man tar alltså reda på var i referensgenomet varje sån liten läsning hör hemma. Efter det så avropas varianter, det vill säga skillnader mellan de här läsningarna som representerar patientens arvsmassa och referensgenomet. Och då kan man avropa olika typer av varianter med olika bioinformatiska program. Så beroende på vilka bioinformatiska program man använder så kommer
variantlistan ser olika ut. Och här i Stockholm avropar vi då ganska många olika typer av varianter. Och slutligen ska de här varianterna annoteras, där vi då tar reda på hur vanliga de är i normalbefolkningen, hur påverkar de proteinet och är det en känd sjukdomsgen. Varje steg här kan påverka den slutgiltiga variantbedömningen. Så vi står nu i grepp att byta referensgenom. Och det innebär ju att alla analyser kommer att mappas mot ett annat, nyare, mer modernt, mer korrekt referensgenom. Men det kommer göra att slutresultatet ser annorlunda ut än om man använder det gamla referensgenomet. Samma sak gäller om man lägger till ett nytt bioinformatiskt variantavropningsprogram eller en ny databas för annotering. Därför kan det vara viktigt att veta att ibland vi behöver liksom inte sekvensera om, utan om man verkligen tänker den här patienten gjorde helgenom för ett år sedan, de har inte hittat någon diagnos, det skulle vara jätteviktigt att ställa en diagnos, då kan man beställa en reanalys av den data som genererades för ett år sedan. För det kan vara så att våra databearbetningsverktyg har blivit bättre på det året. Ja. Vi har i ett stort samarbetsprojekt som heter Genomic Medicine Sweden gått samman mellan sjukvården och SciLife Lab på alla universitetssjukhus i Sverige för att kunna erbjuda genomik till vården i hela landet. Och jag är en av tre co-chairs för Genomic Medicine Sweden Rare Diseases. Och inom den arbetsgruppen så har vi redan analyserat över 8000 individer i Sverige med genomexom. Och denna data är 6 månader gammal, så det skulle inte förvåna mig om vi är över 10 000 nu. Det jag kommer prata om idag kommer framför allt, eller i stort sett helt, vara resultat som kommer från här där jag jobbar i Stockholm. I den här sammanställningen från i höstas så ser ni den här stora blåa tårtbiten. Det är helgenomanalyser från Stockholm. De orangea exom från Stockholm som vi gör framför allt helgenom här i våran sällsynta diagnoser flöde. Men både Lund och Göteborg gör nu sen helgenom. Och om vi gjorde om den här bilden med data med siffror från idag, då skulle den tårtbiten vara mycket större där. Men det är fortfarande så att en ganska stor andel av patienterna har analyserats i Stockholm. Och det är det vi vill komma ifrån. Idag görs kanske 3000 kliniska genomexom per år i landet. Om 5 år då vill vi göra 10 till 15 000 sådana analyser per år. Och det ska liksom inte spela någon roll var i landet man bor, utan det ska vara en jämlik tillgång till genomik. Det är det som är vårt mål. Vi har ett gemensamt projekt just nu inom GMS-RD där vi vill validera RNA-sekvensering som ett komplement till DNA-sekvensering, alltså helgenom, för att ytterligare öka antalet patienter som får en diagnos. Och här kan vi bara se resultaten från 2 stycken individer med Downs syndrom där vi då har gjort en RNA-sekvensering jämfört med en kontroll här i rött. Och det här är 4 gener på kromosom 21 och de är alla uttryckta högre i Downs syndrom-individerna jämfört med kontrollindividen. Och tittar vi till höger kan vi se att hos kontrollerna så ligger expressionsnivån av de olika allelerna på kromosom då, vi har ju 2 kromosom 21, den ligger på 0,5 vilket är förväntat. Medan hos Downs syndrom så går det här alleliska fraktionen upp till 0,67, alltså 2/3. För den ena kromosomen finns ju då i 2 kopior. Utöver detta så sätter vi nu upp pipeline som kan avropa splittningsdefekter och även konsekvenser av icke-kodande varianter. Jättespännande, vi kommer sekvensera 300 individer, 100 i Stockholm, 100 i Göteborg och 100 i Lund innan slutet på detta år. Men nu kommer jag då fokusera mer på vad vi gör här är i Stockholm på vårt Genomic Medicine Center Karolinska. Här till vänster kan ni då se ett diagram över antal helgenomanalyser sen vi startade kliniska helgenom andra kvartalet 2015 till slutet på 2019.
2017. Och ni kan se att det har liksom varit en stadig ökning av prover där vi nu gör över 2000 analyser per år. Och jag fick precis siffror från sista kvartalet 2020 där vi alltså gjorde 1000 analyser. Men det kan ha varit en covid-effekt att det kanske blev färre prover som skickades till oss under liksom första delen av 2020. Men ändå en väldigt kraftig ökning hela tiden. Tittar vi här på höger sida så ser ni genomanalysen på de här stora sekvensmaskinerna. Den görs då på SciLife Lab som sedan producerar en lista över varianter som vi inom vården kan tolka. Och den variantlistan den inkluderar punktmutationer men också kopietalsvarianter, alltså deletioner, duplikationer, det man hittar med i CGH, kromosomavvikelser, translokationer, inversioner och expansioner, alltså sådana som kan orsaka fragilt X. Sen läggs det på ett kliniskt filter och inom vården så tolkar vi varianter i kända sjukdomsgener i multidisciplinära team. Och så rapporteras ett svar ut till patient helt enkelt. Hos de som inte får någon diagnos kan inkluderas i olika forskningsprojekt där vi letar efter nya gener. Den här artikeln publicerades för 2 månader sedan nu. Det är en sammanställning över våra första 3219 sällsynta diagnoser patienter som gjort klinisk helgenomsekvensering. Och vi hittade patogena varianter i 718 olika gener. Den absoluta majoriteten, 68%, hade vi bara ett fynd i en gen, alltså en patient, en gen. Och det är det vi ser. Det är väldigt mycket olika gener som orsakar sällsynta varianter. Så ofta finns det bara en individ i hela Stockholmsregionen med samma genetiska sjukdom. Även om då symptomet som IF kan överlappa. Och sen hade vi några lite vanligare gener som återkom. 40%, om man tittar på alla olika diagnosgrupper som vi analyserade, fick en diagnos och då möjlighet till mer individanpassad vård och behandling. Och hos de övriga 60% som inkluderades i olika forskningsstudier har vi hittills rapporterat över 20 nya sjukdomsorsakande gener. Som då direkt läggs in i våra kliniska analyspipelines och då kan man hitta patienter med den nya genen nästa gång man gör en analys. Om man tittar då i det här materialet bara på de individer som hade någon typ av neurokognitiv problematik så var det faktiskt 70% av patienterna. Och här kan ni se att vi hade lite olika diagnostic rate i de olika grupperna. De som gjorde IF panel där det var beställt var 304 individer och där hittade vi en diagnos hos 39% i det här materialet. När jag var inne och tittade igår i vårt labbdatasystem då hade 564 individer nu gjort en IF-panel. Så från slutet, alltså på 2019, hela 2020 och till och med maj i år så hade ytterligare då nästan 260 patienter gjort IF-panel. Så det illustrerar att vi har en ökning och i år 2021 så tror vi att vi kommer komma över 200 IF-paneler. Och här kan ni då se ett word cloud bara på fynden i den gruppen. Det var alltså 244 fynd, 43% av de som gjorde IF-panel hittade vi en genetisk patogen eller misstänkt patogen mutation hos. Och vi hade några återkommande varianter. Anker D11 hittade vi hos 5 patienter. SOX4 var också lite vanligare. Men ni kan se här att de absoluta majoriteten är en gen, en patient. Om vi fokuserar då på de analyserna som har gjorts efter 2019. För att på hösten 2019 så uppdaterade vi våran kliniska analyspipeline så att vi nu avropar alla de här typer av varianter, alltså kromosomavvikelser, kopietalsavvikelser, expansioner hos patienter med IF. Så tittar vi på år 2020, då gjorde 427 individer en RAI-analys på vårt labb. Det här är opublicerade data. Av de 427 så gjorde 50% också en fraxanalys.
Och i den gruppen, i den kohorten, hittade vi en diagnos hos 12%. Så att 88% här i blått, där hittade vi ingenting. Sen hade vi 28 deletioner, 15 duplikationer, 7 stycken aneuploidier, alltså trisomier av olika slag. Och sen 2 STR, vilket var fragilt X. Utöver det så gjorde vi helgenomsekvensering hos 120 individer, där 96% tidigare gjort ERI och 46% tidigare gjort FRAX. Så de här hade gjort någon typ av genetisk analys innan sitt helgenom. Och majoriteten av dem var det ERI. Här hittar vi en väldigt stor andel punkt, alltså små mutationer, punktmutationer, single nucleotide variants and index i 38%. Vi hittade en strukturell variant, en deletion i en individ som var för liten för att hitta med den ERI:en vi använde kliniskt här i Stockholm. Vi hittade en sån här repeat expansion och det var en FRAX fullmutation hos en pojke. Så de ska vi ju egentligen vara bra på att fånga kliniskt och beställa FRAX på. Men det här illustrerar igen att det, för den ingick då inte i de 46% där vi hade gjort FRAX innan VGS. Och sen hittade vi en Kleinfelter och den var känd sen erien, men man ansåg inte att den liksom förklarade hela den kliniska fenotypen. Sen hade vi 100 personer där VGS, alltså helgenom, gjordes som första genetiska analys. Och i den gruppen hittade vi en sjukdomsorsakande mutation hos 46%. Så den här gruppen har ju inte screenats på något sätt innan, utan här hittar vi då punktmutationer i en väldigt stor andel och det är en viktig del av den genetiska bakgrunden till IF. Vi hittar en repeat-expansion. Det var en dystrofi av myotonika typ 2. Vi hittar 3 stycken kromosomavvikelser, en duplikation och 4 deletioner. Det är också viktigt att tänka på att det här går ju mycket, mycket snabbare. Så att de här 100 hade en genomsnittsålder på 6 år. Medan de här 120 hade en genomsnittsålder på 7,5 år. Så att de här personerna fick sin molekylära diagnos 1,5 år tidigare än om man gjorde ERI, sen FRAX och sen helgenom. Om vi tittar då hälsoekonomiskt på det här, och det här är också helt nya opublicerade data som vi har fått fram i samarbete med Lars-Åke Levin i Linköping och hans masterstudent Hannes Runheim. Och det är så att år 2017 så gjorde vi en klinisk validering av helgenom för, istället för ERI, där 100 individer som meriterades till labbet för ERI fick helgenom parallellt. Och det innebär då att helgenom gjordes mycket snabbare såklart och mer i hela gruppen. 89 av de 100 har vi kunnat följa upp och få ut information om kostnader för deras slutenvård och öppenvårdskostnader sedan dess. Och de 89 hade också intellektuell funktionsnedsättning. 418 individer från då 2017 gjorde bara ERI och av dem hade även 42% fått en FRAX-analys och ett senare skede har 8% fått VGS genom att det beställts via vården. Och här kan ni se att kohort VGS som ni ser till höger hade ju en högre, den här blåa delen, det är alltså kostnader för kliniskt genetiska analyser, så den högre kostnad för sin kliniskt genetiska analys men hade lägre kostnader både för öppenvård och slutenvård. Så att det är alltså, när man tittar på den totala kostnaden per patient så är kostnaden lägre för individer som får helgenomsekvensering trots att analysen är dyrare. Och i och med att genetiska analyserna är dyrare så är besparingen mellan de här två kolumnerna blir 9%.
Tittar vi här så kan vi också se då i samma studie att det faktiskt lönar sig att ställa en diagnos, och det är ju det som driver den här kostnadsbesparingen. Så den blåa linjen här visar på kostnader före diagnos, och sen här har vi liksom diagnosdagen, och den gröna linjen är kostnaden efter diagnos. Så ni kan se att den ligger generellt sett lägre. Vi vet vilka analyser vi ska beställa, man kanske söker vården lite mer sällan etc. etc. Och man kan uppskatta att över en 3-årsperiod så skulle den här liksom kostnadsbesparingen att ställa diagnos leda till lägre kostnader på nästan 100 000 kronor. Så återigen, det lönar sig att ställa diagnos. Utöver det, varför är det viktigt att ställa diagnos? Ja, traditionellt har ju vi då inom klinisk genetik ställt diagnos för att kunna erbjuda genetisk vägledning till familjerna. Men vi är nu på väg in lite grann i en ny sjukvård där man många gånger har tillgång till individbaserad vård utifrån vilken den specifika molekylära diagnosen är. Det betyder att alla de här gråa gubbarna till vänster har intellektuell funktionsnedsättning. Om vi med genetiska tester eller andra biomarkörer kan dela in dem då i grupp röd, blå och gul, som ska ha olika typer av läkemedelsbehandling, då är det det som är precisionsmedicin. Och jag tänkte ge några exempel, nu inser jag att jag pratat lite långsammare än jag kanske skulle. Men om man börjar bara snabbt, ni känner alla till SMA, spinal muskelatrofi. Genetiskt ganska intressant, för det finns ju då SMA-genen, SMN1, har en pseudogenkopia som heter SMN2. Och beroende på hur många SMN2-kopior man har så kan man få mildare eller svårare sjukdomsbild när man då tappar SMN1. Och detta har man då använt för att utveckla en medicin som heter Spinraza, som så att säga aktiverar SMN2 och får den att producera mer korrekt SMN-protein. Men det finns också en annan riktig, om man säger så, genterapi nu som är godkänd, som heter Zolgensma, som där man helt enkelt tillsätter viralt DNA med SMN1. Och detta gör att de här två behandlingarna finns, som då fungerar jättebra vad jag har förstått på långtidsuppföljningar när man sätter in dem tidigt. Det gör nu att allt fler länder lägger till SMA i den neonatala screeningen. Och i Sverige pågår det nu en utredning där man tänker ta ställning till om detta ska göras eller inte. Andra exempel då på genterapi, det här tycker jag är en jättespännande story. Det är en flicka som heter Mila, man kan läsa om henne på den här hemsidan stopbatten.org som jag har en länk till här nere. Men hon fick alltså en diagnos som heter Battens sjukdom när hon var ungefär 6 år gammal fick hon sin diagnos. Hon föddes frisk, när hon var 3 år började hon bli lite klumpigare. Hon började läsa sämre när hon var 5 och när hon var 6 fick hon väldigt, väldigt snabbt svåra symptom. Tappade synen, fick mycket epileptiska anfall, fall slutade prata. Här lyckades man genom ett samarbete mellan kliniker och forskare identifiera hennes mutation i mars 2017, ungefär ett halvår efter att hon fått sin kliniska diagnos. Och det var en speciell typ av mutation där man insåg att man troligtvis kunde använda då en typ av oligonukleotidterapi som man tidigare tagit fram både för Duchennes muskeldystrofi och SMA. Och därför utvecklade man då i ett samarbete mellan läkemedelsföretag, forskare och kliniker en individanpassad terapi bara för henne. Och hon fick första dosen i februari 2018. Då stannade hennes, så att säga, försämring av, men hon var ju fortfarande väldigt, väldigt, väldigt svårt sjuk. Men tänk om hon istället hade kunnat diagnostiseras tidigare, man hade utvecklat den här terapin innan hon hade fått sina första symptom. Då hade man kanske kunnat rädda henne helt och hållet. Och det här är lite ett exempel om vart vi kan vara i framtiden. Varför är det viktigt att ställa diagnos och ställa diagnos tidigt? Nya läkemedel utvecklas hela tiden. Man pratar om att 5-10 nya läkemedel om året kommer godkännas, är redan i liksom
fas 3-studier kommer godkännas närmaste åren. Ungefär 30% av dem är riktade mot sällsynta diagnoser. Jag vill bara nämna en gen som jag tycker är ganska spännande som heter MECP2. Den sitter på X-kromosomen längst ut. Reglerar uttrycket av andra gener av väldigt stor betydelse för nervcellernas utveckling och funktion. Den kan orsaka två svåra sjukdomar. Rett syndrom som huvudsakligen förekommer hos flickor som då har en svår utvecklingsstörning och väldigt typisk klinisk bild i övrigt. Och det är alltså loss of function mutationer i genen som ger den här sjukdomen när man har punktmutationer men även små deletioner, duplikationer som förstör läsramen ger denna bild hos flickor. Har man en duplikation eller triplikation av hela genen så får man en annan klinisk bild. MECP2-duplikationssyndromet förekommer huvudsakligen hos pojkar. Oklar incidens finns någonstans runt 20 pojkar i Sverige. Svår motorisk och neurologisk utvecklingsförsening. Tappar förmågor under livets gång. Och här kan man då säga finns det ganska mycket genterapistudier just för MECP2-sjukdomarna. 2004 kom den här studien ut, det är ganska länge sedan. Här har ni en MECP2-knockout-mus till vänster, alltså en mus för Rett syndrom. Och här har man då genom att tillsätta MECP2 i neuronen hos den här råttan lyckats återställa funktionen. Och ni kan ju bara se på den här bilden att den ser ut som en wild-type-mus och inte som MECP2-knockout-musen. Tittar vi då på duplikationssyndromet så har Hoda Sogby, en läkare på Baylor College of Medicine, gjort jättefina då prekliniska studier där hon har injicerat en oligo, alltså som blockar det här RNA från att bli till protein och minska andelen protein hos möss. Då kan man minska deras oro, deras avvikande beteende och ni kan se här har ni en vildtypsmus. Här har ni en mus då med MECP2-duplikation och här har ni en MECP2-duplikationsmus som fått behandling där epileptiska anfallen i princip försvinner. Jättespännande, snart kommer det finnas kliniska studier för MECP2-duplikationspatienter. Tänk om vi kan bota dem, det vore ju helt fantastiskt. Jättesvårt sjuka pojkar. Så om vi tänker då mot precisionsmedicin för sällsynta diagnoser, då går vi från patienterna, vi tar reda på hur de mår på djupet, både med liksom diagnostiskt, genom röntgenundersökningar, labbundersökningar, genom, exom etc. Vi gör olika typer av djurmodeller, vi studerar de cellulära mekanismerna i EPS-celler etc. Sen kan vi börja tillverka designade läkemedel som går in i prekliniska studier. Men för att vi ska kunna gå in i kliniska studier, då måste vi veta vilka patienterna är. Vi måste ha databaser över patienterna, deras symptombild, deras genetiska mutationer. Okej, sista bilden. Genetisk utredning av individer med IF. Nu är vi 1 juni 2021. Det är Anna Lindstrand som säger det här och den här läggs ju uppenbarligen också upp på YouTube, så att det kan vara så att om ett år säger man på ett annat sätt. Men nu skulle jag säga att de ska utredas antingen med helgenomsekvensering, men då ska data bearbetas för alla de här olika typerna av varianter. Man kan inte bara avropa punktmutationer. Eller så kan man göra array plus prax plus helexon. Och då hittar man ungefär lika mycket. Priserna som jag säger på den här bilden, det är priser som vi har just nu i Stockholm från idag. Och beroende på att olika regioner har olika principer för hur man prissätter så kan man inte rakt av översätta det här. Men tydligt är att i Stockholm så är det ju billigare att göra helgenom först än att göra array plus prax plus exon. Och vi hittar mer med helgenom först. Det här är lite individer, det är ju massa människor som är inblandade i de här studierna, men jag vill bara tacka Anna Wedell, Maria Soller, Ann Nogren, Valter Virta på Karolinska, Hans och Lovisa som mina coaches i GMS-RD, hälsoekonomistudien, Lars-Åke Levin och Hannes Runheim och Ricky Udotti på Positive Exposure som tagit alla patientbilder och många av bilderna även på mina kollegor. Och tack för det. Och då hoppas jag att vi har lite tid kvar för frågor. Det tog lite längre tid än jag hade tänkt.
Tack Anna för en oerhört givande och spännande presentation, och det här med individuella mediciner i framtiden, individuella terapier, låter ju oerhört spännande med ett framtidskoncept. Vi har lite frågor från lyssnarna här. Vi börjar med SKAS i Lidköping. Ni ville fråga om hur länge analyserna sparas. Ni får gärna ställa frågan själva därifrån. Ja, alltså det är ju någonting jag inte riktigt gick in på om man tänker på det här med databearbetning och datalagring och liknande. Och ett av skälen till att analyserna kostar så mycket som de gör, ni har säkert alla hört att man kan göra ett helgenom för 10 000 och liknande. Och det är ju för att vi måste då bearbeta och lagra data på ett säkert sätt. Vi sparar analyserna så att vi slänger ingenting inom vården, men de sparas på servrar som inte ens är kopplade till internet. De är liksom sparas lokalt hos oss. Och vi jobbar jättemycket inom GMS just med vad är det för principer som gäller för datadelning. För även om patienterna säger ja till datadelning och de är generellt sett väldigt positiva till det, så är det väldigt problematiskt med GDPR och liknande att dela data. Men i dagsläget sparar vi data. Man kan tänka sig en framtidssituation där det är så billigt att sekvensera att vi kommer slänga data och sen göra om sekvenseringen. Men i dagsläget sparas den. Tack för det. Då släpper vi in Elisabeth Ekelund. Du hade en fråga. Du kan gärna få prata själv. Ja, gärna. Tack så jättemycket. Jättefin presentation. Du, de här grupperna, jättespännande att man hittar en molekylär diagnos på 43% av dem med IF. Finns det någon data på vilken grad av IF? Är det liksom just en viss, är det lindrig, måttlig, svår? Misstänker att de ligger åt det svåra hållet. För det är ändå de som har skickats till vår mottagning och där vi då har beställt helgenom som första diagnos. Men jag har inte de siffrorna. Vi liksom utgått från den. Och där står det ju liksom IF ganska ospecifikt. Så har vi Aileen, du hade också en fråga. Ska vi se om Aileen finns med. Du kan få ställa din fråga. Ja, okej. Okay. Frågan tror jag gällde hur många av dem med intellektuell funktionsnedsättning som har en normal array där man sen påvisar något med helgenomsekvensering om man finner en diagnos till slut. Om du kunde förtydliga det. Så tittar vi på... jag skulle säga kanske någonstans runt 25-30%, men det beror lite på hur de väljs ut. Jag kan tänka mig att man väljer väl de som har kanske lite svårt. Man kanske har en tendens att remittera alla för RI. Som jag sa, den här gruppen då från 2017 gjort RI 2017 418 stycken, så har 8% efter det fått helgenomsekvensering. Men tittar vi på gruppen från förra året, alltså 407 personer som gjorde RI och bara frax under 2020, då har 10% redan gjort helgenomsekvensering och vi hittade 17 avvikelser där. Så säg att man hittar... Vi hittade väl hos 40% av dem eller någonting. Men de är nog lite utvalda i den gruppen, de som går vidare till helgenom. Så att då skulle man ju nästan ta alla som har en negativ RI och göra helgenom på dem. Och det testet har inte vi gjort. Okej, tack för den förtydligandet där. Åsa Lindfors hade en praktisk fråga här. Ska vi se om Åsa, är du med fortfarande eller? Åsa har skrivit om priset är samma för patienter som inte bor i Stockholm. Ja, alltså våra priser är ju samma utåt landet. Det finns väl en liten skillnad. Vi har precis slagit samman med CMMS och vi försöker få gemensamma priser. Men vi har väl en liten skillnad fortfarande mellan vår prissättning som vi försöker jämna ut. Men i stort sett, ja, ska det stämma. Jag kan bara säga att IF-individer som är negativa på RI så bör man ha en diagnostic yield på mellan 25-30% utifrån studier. Jag menar bara att vi har inte gjort det testet.
Sen hade vi en fråga från Lars Pettersson här. Jag tror inte han finns med längre, tyvärr. Men... Ja, jag heter Ingrid Segerberg. Jag har råkat hamna på hans inlogg. Bra, du får gärna ställa din fråga i alla fall. Det går men jag blev lärd förut att man även på autism ska göra samma slags utredning som på IF. Men autismdiagnosen, alltså, den är ju så breddad så att jag tycker det är helt orimligt att göra på en Asperger-typ. Hur resonerar ni där? Ja. Vi tycker autism just nu är jättesvårt. Vi håller på att titta på det. Vi har faktiskt en ex-jobbare, eller vad heter det, sån här läkarprojekt, ST-projekt just nu, där vi tittar på våra RIR och autism. Men i studier hittar man ungefär hälften. Så hittar vi 12% hos IF-individer med RIR plus frax, så hittar vi ungefär 6% på autisterna. Detsamma kommer gälla för det monogena. Så hittar vi 46 eller 44% hos IF, kommer vi hitta 22% hos autisterna. Men precis som du säger, de milda autisterna känns ju väldigt knepigt om det inte är någonting mer. Och man kan inte bara säga att det är någon mer i släkten, för alla har ju ett par stycken Asperger i släkten. Så det är lite svårt. Vi skulle behöva liksom definiera vad är det där extra som gör att vi ska remittera dem till utredning. Grava autister tycker jag man ska behandla som IF. Det finns inga som ska göra bara RIR plus frax. Det finns liksom inget... Då missar vi så mycket. Då är det nästan bättre att bara göra exom. Men det är mer att vi vill inte missa en frax, för vi har alltid hittat den. Men det finns ju många andra viktiga diagnoser att diagnostisera. Jag vet inte om det är svar på frågan, men jag tycker att autisterna är svåra. Sen är det ju, det är ju procent av befolkningen. Vi liksom skulle inte mäkta med att göra helgenom på alla autister från och med imorgon. Men vi håller på att fundera på det jättemycket. Vi behöver uppdatera det PM:et, känns det som. Tack. En till sista fråga tror jag det får bli från Lidköping här angående remisser och hur man remitterar. Ja, hör ni mig? Ludvig här. Jag funderar lite på, alltså, går ni bara på vilken analys som kliniken har beställt, eller händer det att ni ändrar undersökningsmetod beroende på frågeställningen i remissen? Alltså, vi har ju inte gjort det hittills, utan vi står väl liksom, vi började göra så att de individer som skulle utredas genetiskt från våra egna läkare, där gick vi ut för 1,5 år sedan och sa att nu är vi redo att göra VG som första linjeanalys. Ni behöver inte göra RI och frax först. Och sen har ju det lite spridit sig. Jag har pratat lite med lite olika barnläkare här i Stockholm, så vi får en del VGS-remisser också direkt från er, om man säger så. Men de flesta följer ju PM:et liksom. Och vi står väl liksom, vi börjar ju fundera på om det är dags nu att vi ska byta, men vi har inte gjort det än, utan vi än så länge har vi gjort det som står på remissen. Det är väl liksom något vi vill bestämma tillsammans med er liksom. Och där, vi kommer ju ha en arbetsgrupp nu som ska jobba just med PM:et för IF. Det låter jättespännande att höra om detta, och det är verkligen så att man får känslan för att det här är framtiden med mer avancerad genetisk utredning. Stort tack till dig, Anna, för att du delat med dig av detta, och stort tack till alla som har lyssnat här idag. Vi har dragit över några minuter, men det är många som har hängt med in i mål här. Det är trevligt att se. Men jätteroligt att få komma hit och prata, och som sagt, det hade ju varit kul nu om vi liksom hade kunnat ses och ta en kopp kaffe och prata lite, men förhoppningsvis snart liksom, så kan vi göra det. Hej då! Okej, då tackar vi så mycket för idag, och så ses vi, om inte förr, så ses vi digitalt den 7 september samma tid. Programmet kommer så småningom på hemsidan, så håll utkik där. Tack så mycket för idag, allihopa. Tack så mycket. En fråga, Per. Ja. Jag tänkte, de här webbinarierna kommer att fortsätta nu även efter pandemin med att de hålls digitalt också. Ja, alltså tanken är väl att den här webbinarserien ska fortsätta, absolut. Att det ska vara ett komplement till våra andra utbildningsaktiviteter. I och med att vi är spridda över landet, så finns det ju alla anledningar att både ha fysiska möten som barnveckan, men även den här typen av digitala utbildningsaktiviteter. Så vi siktar på att fortsätta detta, och intresset verkar vara stort både från föreläsare och åhörare. Så vi hoppas vi kan fortsätta. Jättekul, för jag tycker de har varit jättebra.
Ja, kul att höra. Vi fortsätter på den inslagna vägen och det finns redan flera potentiella ämnen för hösten här. Jag kommer som sagt återkomma med program här inom några veckor. Tack. Bra, tack. Hej.